sam. Kattan hon kan också så här, men här sker han. Så är det toucher man affär. Toucher man affär ungefär ändå strax. Lata kan så sucha. Kostar er här start någon. I halde han Norringer fick bättre start till sig för än han åkte i Finche. Ja, men Klaxingren han höcker och han höcker och han fär Norringer efter. Han fær Norge atter, og han legger seg å atta. Klakker Sjengren leier seg atta, men Nøtsja Pottfinger reist nu vi. Så tar nok så jauner her i starten, men Klakker Sjengren over åta seg lite vet framom. Men hinner tar djevunna skarfbankeng, og Norge legger seg atter å atta halvtime. Norge og Klakker Sjengren og Nøtsja Pott, nok så jauner i halvtime. Nøtsja Pott draknar lite vet, men Norge hever ho at halta lasjlna. Norge hever finnje tale framom Klakker Sjengren. Norringer nummer 1, Klaksjöshinger nummer 2, Nassiapott nummer 3. Det är så att Sinter Örvesen till oss vid Ankti av Asean. Ta Klaksjöshinger den över vunnesar här obligatoriska lastlina vid en skote. Nu är det här i Norringer över Kjörst. Norringer över månen. Men hur ser Nekvan är framför det vet jag inte. Vi är ganska lite vet framför där nu. Men i halvtid att det är roast dittast. Halvtid att det är roast dittast. Norringer nummer 1, Klaksjöshinger nummer 2, Nassiapott nummer 3, där blev han också jauner. Vi får komma in av kajerna. Här smirer lyckor, gamla polärfrostkajerna. Norringer är främster av touchmanna för honom. Han är halvan skoten framför Klaksjöshinger. Klaksjöshinger är storan skoten framför Nassiapott. Klaksjöshinger röjner att tato i. Han röjner att få Laksjö fram under Tälli och Norrinsjö. Och ta gånger han vägen. Klaksjöshinger tar sig fram. Klaksjöshinger tar sig fram. Han narskas Norrinsjö. Nu är nästan bara staunen om honom. Norringer nummer 1. Staunen undan Klaksjöshinger. Och så är en skoter åter till Nassiapott. Och nu kom Klaksjöshinger och lägger upp av sygna av Norrinsjö. Nu är det Janer. Nu är det Pura Janer. Klaksjöshinkeren är om att få en atter, men i halvtid kan han finna en atter än. Här blir vi göra pura janer. Norringer tidigast av att sätta sig för att han ska följa bättre vid det. Och kanske är det Norringer som häver månen än, men jag också till Eberen en stauner. Det är inte mer än det. Norringer och Klaksjöshinkeren janer. Och tar er ute vid halva bostlång framför en Nassiapott. Sera hör kapping mellan touchmanna förene. Norringer en tidigast att häva månen röntgena framför Klaksjöshinger. Norringer nummer 1. Röntgena undan Klaksjöshinger. Så stått är i mellan där. Och så är Nassiapott nummer 3. Han traknar i center. Han i halvtid att Atler och Klaksjöshinger är undan Nassiapott nu. Men vi tar fram vid oss 8-tal i Norringer undan Klaksjöshinger. Så här är en stor, en rank ute vid en halv skoter, inte halv skoter, till minningen till han. Vi får komma in av Betingsna nu. Fram vid oss ser hörkapping mellan Norringer och Klaksjöshinger. Är fäge Norringer vera undan, men det är så evarska stått i mitten där. Detta verir en rymmar sportervantje mellan Heseberg Tötsjumann av förene. Norringer är den främre i hockey. Men det är så stått att det kan kvarva efter en stund. Och nu får Klaksjöshinger att det gänga halvt igen. Nu tar Klaksjöshinger och annars kast. Det blir jauner att det nu. Nu är det staun om staun. Jag hade Klaksjöshinger som runt han. Nu hade Klaksjöshinger en tåg Norring. Och nu får Nassia på ett läge gänga. Här kommer där en etter. Touchmanna förene her under Løhamre. Klaksjöshinger tog Lashlina. Klaksjöshinger er ute vid skoten framför den. Och nu får Nassiapott lägga en kajsne. Och vi norska smal och vi tar en halvtorsmeter efter mål. Klaksjöshinger ser ut att han främst den. Han får vinna med till han vill rykta där eller kapping vid Boar Inar. Det var ett trojstått skott som kom här. Klaksjöshinger tar först den. Så var det nummer 2 och nummer 3. Klaksjöshinger vann råren vid en sportig här, där senaste 100 meterna är. Och Sigrun kan stå åtta till och kan stå ensen för att tälja om kvöver nummer 2 och kvöver nummer 3. Ja, det kan Klaksjöshinger Gjördes nummer 1 och nummer 2 Norringer och nummer 3 Nassiapott. Vi kommer till innan om en lötet.
Ja, men hatta blev mer spännande än det var senast och jag vill är halt jag Norringer bär han främst nästan allan vägen men Klaksjöngren vann här och i Skjolvon enda sporten. Ja, alla första enda sporten. Alltså han lejpas det. Han fick en halva boss på bojna vägen enda sporten. Alltså annars var Norringer allan vägen åt. Alltså det var hade första starten där. Ja. Det kamera är jocken för det kom. Ja, ja, ja. Det är helt förskälet. Så då fick Klaksjöngren veta att han vann och tar släge. Ja, ja, men det här är men det där ser på check med Sand och Östen Fylle. Han får illa gott. Illa gott alltså. Tar vi ju alltså tar vi det var läste bitlen. Ja. Så det var det var inte kan komma för chat det. Det var väl för sig. Jag kan så var Norring går miste ett sport. Det är här är akkurat. Man glädjer sig där. Klaksjöngren höjer fantastiskt ett sport alltså. Ja. Det var en shit talk så var det en halva boss långt. Ja. Och så var det med hinna kan ska bränt krut i au i starten och tar vill det slå Klaksjöngren och Klaksjöngren krävs och tjejer han ja, ja. Han startsporten och ändan i stegen kanske. Ja, ordentligt. Det är så stått det med det nu att jag ska inte nog till att bryta det här så det blir ganska spännande att de kommer att stävna. Ja, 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 här rätt jag just. Nej. Och så är ändan i slutet klart Sigrun. Ja, och nu skulle det höra här är Ölja Tatt, Klaksjöngren, Tja Klaksugarora Fella, Hej Tuina Fyra, Tjej Utjuan 03. Norringur, Tja Nordebils och Kvannasons Rora Fela, Hej Tuina 4, Tjej Utjuva 32 och Nölskjärpål Tja Klassiker Rora Fela, Hej Tuina 4, 28, Tjej Utjuva 32.